Kalle, du kan väl börja analys om matchen, tack. Ja, det är en match som påverkar såklart jättemycket av det som sker i den 20:e minuten. Föranleds ju av en varning ute på vår högerkant. Där Jake tycker jag gör en bra aktion, men där vi får varning i den situationen. Personligen tycker jag att det är varning, men jag kan konstatera att vi har inte fått de varningarna emot oss, eller med oss någon gång de senaste 5-6 matcherna. Vi har påpekat vid domaren att vi tycker att det där är varning. Då har de pekat på en ny regel som säger att om man inte stoppar anfallet så är det en ny regel som säger att det inte är varning. Han tar den varningen. Och sen är det ju olyckligt att det är samma spelare som blockar skottet. Sen är ju det en sån här situation, ja, ibland får man de straffarna, ibland får man dem inte. Den här gången så fick Örebro den och dessutom rött kort på den. Så det är klart det blir uppförsbacke där. Och då blir det några minuter efter det som är tunga. När de gör 2-0 direkt efter. Så då var det ju rejäl uppförsbacke. Så tycker jag vi gräver oss upp från den väldigt bra. Bra moral, komma tillbaka, först reducera, sen kvittera. Jag tycker att vi spelar otroligt bra med 10 man i första halvlek. Det är vi som driver matchen och det trodde jag inte vi skulle vara kapabla till att göra. Borta mot Örebro med en man mindre. Så den avslutningen av första är ju väldigt positiv för vår del. Och sen det som händer direkt i andra är ju, ja, det är ju sånt mål man inte får släppa in såklart. Vi ska göra det väldigt mycket bättre. Sen är inte alla våra spelare redo för avsparken när den går. Och jag vet inte varför de sätter igång spelet för. Men det är för dåligt agerat i den situationen. 3-2 där var ju såklart olyckligt att få direkt efter pausen. Efter det så tycker jag väl att det ser väl ut egentligen som det gjorde i första i stora delar. Vi har bollen och så vidare. Men det var lite svårare att komma till lägen i andra halvlek. Vi blev ju såklart... vi blir ju i perioden nedtryckta av att de är en man mer. Vi får inte riktigt kontakt i personerna. De får äga bollen där. Jag tycker i och för sig inte att de skapar så mycket i början av andra halvlek. Sen får vi ju chansen att kvittera. Vi hade inte så mycket lägen i slutet av matchen. Men vi får ju ett gyllene läge att göra 3-3. Och vår chans var ju att sätta dit den och gå härifrån då med 3-3. Men den här gången ville det inte så. De täckte det skottet på mållinjen där och direkt i anfallet efter så studsade den Örebros väg och så är det 4-2 därifrån. Så ja, men då blev det tungt att komma ikapp. Ungefär så. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Jag håller med Kalle i ganska mycket. Först och främst otroligt glad för segern, otroligt viktiga poäng för oss. Viktig match för klubben, viktig match för fansen mot Västerås och för vinnarna. Så att jag är jätteglad för det. Jag är stolt över killarna, oerhört glad för deras skull också. Vi pratade med innan matchen i omklädningen som ett sista jag sa att det är så lite killar som behövs för att det ska tippa över. Vi har varit så nära, vi har jobbat så hårt och nu tippar det över. Nu får vi göra 5, vilket är fantastiskt. Men matchen i sig är en berg- och dalbana. Verkligen. Där jag tycker att vi kommer ut otroligt starkt. Jag tycker att vi kommer ut och tar initiativ de första minuterna. Ser ut precis som jag vill att det ska se ut. Jobbar ju fram den straffen. Sätter den, gör ett mål till direkt. Och att matchen sen inte är över 5 minuter senare är ju katastrof. Och Samuel Dahl ska göra hat-trick idag. Men han ska framförallt sätta dit någon av de två på bort och stolpen. Gör han det 3-0, en man mer, så är det ju färdigt. Så vi ger dem Västerås chansen. Jag tycker Västerås gör det bra. De blev... De spelar med en sexa istället, vilket gör att vårt mittfältspress blir otydlig. Vi löser inte det på ett bra sätt förrän vi justerar det i andra halvväg sent. Så att, andra halvan av första halvväg är ju direkt svag och ligger man under med, eller leder man med 2-0 men man mer så ska man fan inte hamna i 2-2 i paus. Så att jag är tämligen irriterad i paus, men det hjälper ju inte, utan det är ju att titta framåt, vad gör vi nu de sista 45 för att ta hem detta. Och det ska säga så här att det är väldigt sällan man lägger tid på avsparksvarianter, men det är också otroligt kul när man faktiskt väljer att inte bara vara ett lag som sätter ner den och hoppas få ett inkast, utan vi gör en variant och visar den igår och tränar på den igår, så gör man mål efter 7 sekunder. Det är ju otroligt roligt att det lyckas någon gång. Och det ger oss precis det vi behöver, att känna att vi nu får vi den energin igen från att ha varit skakiga i pauset och släppt in 2 mål. Sen är stora delar av andra ganska trygg, utan att vi är
är direkt hotande så mycket. För att vi är inte speciellt bra än på det här. Nu får vi precis samma match som vi hade mot Norrby, som vi hade mot Östersund. Eftersom Västerås är bara 10 och inte kan pressa oss längre. Vi får tre mittbackar som står och spelar till varandra. Vi är svaga fortfarande att hitta rätt timing där. Och där har vi svårt att skapa något för nu. Då blir vi mer passivt. Passivt är så mycket bättre som det var i första när vi blev pressade. Men därifrån, sen är det som Kalle säger, de är faktiskt ganska nära, vilket också är onödigt att få göra 3-3, och då kan vi trots det läget, utgångsläget med 2-0 och en man mer går av här med en poäng bara. Men nu gör Niklas en fantastisk block och sen gör vi ju fina mål efter det. Så att, mycket som är bra idag, mycket som är bättre idag än vi har sett innan, att vi har 17 avslut, 9 på mål, gör 5. Det var, så länge jag varit här har det inte hänt. Skönt för Ahmed Yasin att verkligen äntligen föra mål igen, eller som han inte har varit förtjänt av ett tag. De som kommer in från sidan gör bra in, och Balfour kommer in, är bra, Dej kommer in och är bra. Christian kommer in och gör mål, han också är viktigt. Nu får vi forward som gör mål idag. Så det är mycket som kan ge oss energi från detta, som jag är jätteglad att få. Och innan ett break också, nu 2 veckor till nästa match, vi får chansen att njuta lite och känna oss som vinnare, vilket är viktigt, och så får vi träna hårt. Okej. Frågor? Varsågod. Kalle, hur uppfattar du situationen vid 3-2 där duellen mellan Yasin och Fagerström? Det var ju irriterat på mer håll där. För det första är det helt otroligt att avsparken sätts igång. För vår högra vingback står ju och pratar med fjärdedomaren. Så jag vet inte varför domaren sätter igång spelet till att börja med. Vi är ju inte på plats för avsparken. Och sen ska vi ju hantera det mycket bättre. Oavsett hur mycket Örebro har tränat på varianter ska vi hantera det mycket bättre. De får spela bara rakt bollen rakt igenom. Sen är det ju, alltså, den där frisparken får ju 9 gånger av 10. Jag fattar inte varför domaren inte blåser frispark för. Det är som sagt, men jag vet inte. Vi fick inte den här gången i alla fall. Och det såg ju säkert vad som hände, men han vågar ju inte rätta domaren i det, så att, ja, vad ska vi säga. Det är för dåligt av oss, och de hade marginalerna med sig att domaren blundade för knuffen i ryggen. Tycker du om det igen? Vad sa du? Vad tyckte du om domslutet? Nej, men det är som Kalle säger, det är ju en... Naturligtvis så tycker jag att det är inte tillräckligt mycket för att blösa frispark, men jag är hemmatränare. Det är en situation som du vet om att den kan du förmota, du kan den få med dig. Det är en 50-50 vad domaren väljer den kampen, bollen ofta skyddar de målvakten. Nu var de att se det som en fair duell och då blir det mål. Så att, den kan gå åt båda håll som sagt. Du säger att det var viktigt att vinna och gå till uppehåll då med som vinnare. Nu gick ju några resultat också i er väg. Ja, vad säger du om det? Att ni får lite luft på? Nej, men det är ju så när man ska vara... Ja, eller alltid så att må bättre, att alla får känna sig som man vinner. Det är den känslan vi tävlar om. Det är därför vi spelar fotboll. Att få gå ut och spela och ha roligt och sen så vinna. Det vi mår ju otroligt bra av det. Och det blir ju... Vet ju alla att det blir lättare i träningsveckan när spelaren kommer in och har vunnit. Och när det är många träningar till så är det annars blir det en lång tid man får vänta på att försöka få revansch. Och för vår del nu så kan vi njuta lite längre och det blir lättare att trycka på bra träningar när vi känner att vi mår lite bättre. Så att det är oerhört viktigt av många parametrar idag. Mm. Okej, ska vi dra oss av? Tack så mycket till den här. Tack. Tack. Jättegärna. Tack så mycket.